Idag ska vi dela ut idrotts- och kulturpris till ett flertal Täbybor. Vi har fantastiska ungdomar och ungdomsledare här i Täby. Det här stipendiet betyder jättemycket för mig. För just nu så är jag liksom i stadium i min karriär. Det har gått väldigt bra och jag behöver satsa på heltid för att kunna bli bättre. Men jag är inte riktigt så bra att jag kan leva fullt ut min idrott. Så alla extra finansiella medel hjälper jättemycket. Det är superroligt. Jag vet inte, jag är nog en person som gillar att engagera mig väldigt mycket. Så jag finns nog kanske på väldigt många olika platser i klubben. Jag tror att man måste ha en väldigt... vilja sätta sig in i de ungdomar man coachar. Liksom, det tror jag är riktigt.